Kapitel 18. Klockan tickar. Hej igen, dagboken. På kvällen idag fick jag två telefonsamtal. Ett jättebra och ett jättehemskt. Det bra var från Cesar. Han hade upptäckt att det är en guldaffär som ska öppna i det gamla ödehuset. Så nu ska hans mamma söka jobb där. Han var glad och jag blev glad. Då kändes det som det skulle bli en riktigt bra kväll. Men sedan ringde Bea. Jag försöker vara arg på henne. För det var verkligen inte snällt att ljuga och säga att det var jag som hade nallen. Men samtidigt är det synd om henne. För om man tänker efter var det hennes mamma som ställde till det från början. Hur kan man gömma en värdefull diamantring i en ful nalle som ingen vill ha utan att tala om det för någon? Det var ju hon som gjorde fel från början, inte Bea. Men det var inte därför hon ringde. Imorgon är vår sista chans att fixa det här. På lördag, i övermorgon alltså, ska Beas mamma ha ringen på en fest. Så hon har sagt till Bea att imorgon måste hon få tillbaka nallen från mig. Som inte ens har den. Vad ska vi göra? När Asta skrivit klart ställde hon sig framför spegeln som pappa hängt upp på en spik. Hon såg ut precis som vanligt. Kanske var spegeln inte alls magisk. Hon letade efter brevet från den gamla damen, men det var försvunnet. Hjälp mig, viskade Asta till spegeln. Hennes spegelbild viskade samma ord tillbaka. Hjälp mig. Och så veckans ord. Den här veckan. Jättebra. Kändes. Precis. Minnas.